Ja, där är vi igång. Ni kanske undrar, gott folk, vart vi är på väg på 10 poäng. Jag vet inte riktigt, men jag vet att jag befinner mig i Heta Stolen och kommer nu att bli utfrågad. Jag är lite rädd för det, men känner ändå en viss trygghet när jag ser vem som ska intervjua mig. Det här är alltså Grunden, Bois-magasinet, och jag ska också ta på mig matchtröjan så småningom. Som sagt, Heta Stolen. Nu kommer det.